det varit en till. Men det är inte lätt att filma det. Och det är inte lätt att få med det på film. Då var den här morgonen över. Här har vi två. Och jag räknar ihop att jag fick ner 11 stycken. Här har du hummern, Jompa. Tusen tack för att jag får komma med. Nej, det är inte pilsner. Det är vanligt bonvatten. Det är spännande hela tiden. Det har börjat att blåsa lite nu och vi har en del fällda vildsvin. Grymt spännande. Men det är ju inte därför ni har startat den här filmen, för att följa mig på drevjakt. Det är inte fel det heller förvisso. Men det är inte dags för det än. Jag har jagat skarv. Och det var första gången för mig och en väldigt speciell upplevelse. Jag har ju inte jagat mycket sjöfågel överlag under mitt jägarliv, så det här är egentligen första riktiga gången som jag jagar sjöfågel. Och skarvarna är ju något som påverkar oss som bor vid kusten väldigt mycket, speciellt de som jobbar nära vatten och verkar nära vatten. Så ja, välkomna till skarvfilmen, del nummer ett. Välkomna. Ja, som sagt, hjärtligt välkomna till denna skarvfilm. Som ni ser så ser vi skarv redan på vägen ut. Och det är inte några skarvar vi ser. God morgon, det är jävligt tidigt. Och vi ska jaga skarv. Jag har precis satt ut bulvanerna. Jag har lite mer att mäcka med, så jag återkommer. Här är det riktigt bråttom med att få ordning på det sista. För skarvarna flyger redan. Load. Nu är det skarvjakt. Klockan är väldigt tidigt. Och vi är i Västerviks skärgård. Det här ska bli jävligt spännande. Det har redan smält, så jag har väldigt mycket mås omkring mig där jag står. Så det gäller att
vara med lite på noterna så man inte bara somnar. Men bullbanan är uppe, kläderna är på och vi kör. Häng med! Ja, ibland så flyger de alldeles för högt och då får man bara titta. Mitt hemmagjorda kamerafäste var ingen hit direkt som ni ser. Jag fick en! Vad kul det här var. Det är otroligt mycket fågel som flyger. Men det är oerhört svårt att filma det här. Jag hoppas ni kan ta del av någonting i alla fall när dagen är slut. Jag fick en till. Ja, nu vart det en till. Men det är inte lätt att filma det och det är inte lätt att få med det på film. Jag ska nog springa och hämta den där rackaren. Men det är vansinnigt roligt där, så får ni chansen, ta den. Det händer någonting hela tiden nästan. Sjukt spännande. Det var visst lite liv kvar i fågeln som skrämde mig lite, men det fixade jag snabbt. Vi är ju rätt mycket folk ute idag och det smäller rätt bra från de flesta. Så att det kommer en salva var tredje minut någonstans. Det som jag har fått till mig, ursäkta att jag är så närvarande, det jag har fått till mig, det är att man bör vara rätt bra kamouflerad. Jag failar nog lite i ansiktet och på händerna idag. Men jag har i alla fall mitt lövkamma här. För man står ju uppe på en sån här kobbe eller på en liten ö. Och man är... det ska gärna vara lite buskage och grejer där. Så vi har ju satt ut bulvaner här också. De verkar ju fungera riktigt bra. Men maskering och inte så hastiga rörelser. Det gäller väl kanske de flesta fågeljakter. Men det är det jag fått till mig på skarven i alla fall här. Nu kommer det ett gäng.
flyger en hel del gör det, men det är liksom för långt bort, för högt flyger de. Men jag har i alla fall skjutit mina fyra första skarvar. Och den här jakten är ju helt fantastisk. Alltså vilken morgon för det första. Helt otroligt. Vilket fågelliv i övrigt. Jag trodde att det skulle bli knepigt att urskilja de här fåglarna. Men det är inte så svårt. Det Jompa har sagt till mig, han som har bjudit in mig idag. Han har sagt till mig att de har vingarna lite längre bak än andra fåglar. Och sen är de precis korsvarta. Så det är inte så svårt. Nu kommer det ett jävla gäng här. Så går det när man babblar för mycket. Och det är jag rätt så bra på. Ja, jag fick en till. Fem. Den får vi hämta med båten sen. Men det är så svårt att hinna med att filma när det är så här. Rätt som det är så bara dyker de upp. Ja, det smäller hela tiden. Jag vet inte om jag fick med det där på filmen. Det blev en till i alla fall. Den ligger nog i vattnet nedanför. Du börjar ljusna nu. Klockan är... Ja, nu är det snart 6 då. Så det har ju varit ljust ett tag, men... Grymt kul. Grymt kul. Okidoki. Patron ur. Vi bryter här. 7 stycken har jag lyckats att få ner från himlen. Vi ska gå och samla ihop bulvanerna och titta lite närmare på dem. Känslan här är lite speciell faktiskt. Jag har ju trots allt skjutit mina första skarvar. Och är ganska överhängande trött. Efter en tidig morgon. Här har ni någon procent av dagens slit. Extremt rolig jakt. Jag vet inte hur många gånger jag sagt det. Men det är inte tillräckligt tror jag i alla fall. För att det här var något alldeles extra. Extremt mycket fågel som har flugit. Många skottillfällen. Och ja... Klockrent, skitskoj. Testa om ni får möjlighet alltså. Ja, nu har vi lyckats skjuta ett vildsvin till här. Här borta är det lugnt just nu för tillfället. Ja, det var dag nummer 1 skarvjakt. Se om dag nummer 2 går bättre. Tjena! Om ni undrar vad jag gör med snökammo mitt i sommaren så jagar jag skarv. Jag sitter på en liten ö som är rent sten och... Den är precis nerskiten av skarv. Sen den är kritvit. Så därav. De har redan börjat att flyga. Jag måste få ordning på grejerna. Sen kör vi. Spännande. Så. Nu är jag klar. Bulvanerna är uppe. Allt är gömt under ett lakan som jag har snott av min sambo. Bössan är kamouflerad. Jag har ett nytt kamerafäste. Jag har till och med tejpat mina hörselskydd. Jag vet inte om ni ser det. Men allt är vitt. Så nu hoppas vi på skarv. Det har redan flugit mängder. Men här kommer det fler.
Ja, det är inte lite fågel som flyger just nu. Som ni ser så är flockarna väldigt stora. Det kommer verkligen omgångar. Det inleds kraftigt. Mycket fågel som flyger. Sen kommer det en sån här down-period. Det är lugnt. Då får man samla sig lite och vila lite. Och sen bara startar igång igen. Det kan räcka med att någon av de andra gubbarna skjuter en smäll, så är det liksom fart på igen. Och sen har vi en grymt fin natur här. Alltså. Riktigt trevligt att sitta här. Fast det stinker lite. Deras bajs luktar väldigt speciellt. Så det luktar inte så gott. Så aptiten är inte så hög. Men lite vatten ska jag unna mig sen. Efter ett tag. En till. Det är fan svettigt där. Men det är det värt. Yes. Ja, oh yes. Det blev en till. Vad roligt. Det känns som att skyttet går bättre och bättre också. Här fick jag en till. Jag har en känsla av att de inte tycker om att det ligger döda fåglar bredvid bulvanerna, så jag hämtar upp varje som jag skjuter som landar på. Här har vi en. Riktiga simfötter det här. Den satt han skulle.
Det här var lite häftigt att se. Så här kan det se ut när skarvarna torkar vingarna. När morgonen lider mot sitt slut så upplever jag att skarvarna flyger högre och ibland helt undviker holmarna där vi sitter. De vet om att det smäller där och tar tydligt avstånd. All right, då var den här morgonen över. Här har vi två. Och jag räknar ihop att jag fick ner 11 stycken. Så nu ska vi åka lite båt och plocka lite skarv. Betydligt varmare den här dagen. Jag har fått klara mig och är riktigt trött nu faktiskt. Jag har fått av mig halva snökammot i alla fall. Men som ni ser bakom mig så är det väldigt nedskitet, så det går åt alltså. De har ögonen med, så jag har gjort några tabbar, du vet. När man ska ha igång kameran och styra med massa annat innan, och då har de sett mig och då har de dragit. Men amen, här har vi dem. Jaha, Åke, vad tycker du om den här jakten? Ja, jag vet inte hur många gånger jag har sagt det till kameran, att det här är alltså det är så otroligt ovanligt och otroligt skoj. Jag har jagat sjöfågel 4 gånger nu med den här gången i mitt liv, och det här är något alldeles speciellt, alltså det är det. Men det händer någonting nästan hela tiden. Det är nästan ibland som man önskar efter en paus att det ska lugna ner sig lite grann. Och ibland gör det då, och då hinner man dricka och samla ihop lite tomhylsor och grejer. Exakt. Givetvis ska man ju vara duktig på att skjuta hagel. Och där failar jag lite alltså. Jag har ju inte alls kommit upp i samma antal som ni andra. Hur många år du skjuter då? 67 har jag fått. 67. Ihop. Jag skjuter 11. Men nu har vi där bakom, vi smäller för fullt än, så vi har jobbat ute än. Ja, men som sagt, nej, men det är liksom vyerna, hela sättet, man blir avsläppt på en ö och nej, det går nästan inte att beskriva, det är något helt annat och det måste nästan prövas alltså. Jag är helt såld på det, det vet ja. Du. Ja, men det är en rolig jakt, men det är en jakt som behövs faktiskt. Det är ju en predator om man ser det, de tar mycket fisk alltså. Och jag läste någonstans att de plockar alltså nästan ett kilo fisk per dag. En sån här plockar ett kilo om dagen. Ja. Och sen de förstör ju öar, holmar. Ja, det här är ju the island of shit, om så, man ser det så. Vi gör ett bra jobb för yrkesfiskarna och sportfiskarna. Ja, precis. Och det är de som har, de har väl flaggat någonstans att... fisket är inte vad det brukar vara. Nej, det är sant. Och det är mycket tack vare den här. Den här, och sen har vi ju även sälen. Och sälen, ja. Det är ett bekymmer. Mm. Men du har ju sett när vi åkte ut att det sitter på varenda holmen nästan och ja. Hela. Och det flyger nästintill hela tiden som sagt. Så det är... Nej, men jag är liksom... Jag vet inte vad jag ska säga. Det finns inte ord för det. Har du inte testat och har möjlighet att testa den här jakten, så gör det. Det tycker jag med. Här har du hummern, Jompa. Tusen tack för att jag får komma med. Absolut, det är så roligt att du kan komma. Innan skarven och sälen bet sig fast i våra vatten så hade Jompa och såna som han ett betydligt bättre resultat när de tog upp sina garn. Det är inga problem för en skarv att plocka en så här stor och fin matabborre. Jag tror inte skarven fick. Ja, den här omgången gick det ju lite bättre för mig. Bra kamouflerad och skyttet fungerade för mig, kände jag. Det blir ytterligare en dag, så varsågoda, tredje dagen. Här ser vi ett gäng sugna och peppade jägare trots den tidiga timman.
Ja, då vill jag inte Tyskland. Det finns här. Vi har lite papper och jävla grenar. Så. Det är skarvjakt återigen. Bössan för fan. Nu är det brådis med hela grejen. Där kom den. Ja, vi är... Nej, jag hinner inte prata nu. Hörru, gubbstrutt. Var har du hörselskydden? Ja, men... Nej. Säg inte. Nej. Nu jävlar kör vi. Full kareta här. Jag har skjutit en. Jompa har skjutit tre tror jag. En till. Den ska jag springa och hämta. Seger. Det är som att komma till en annan värld och gå ut på de här kobbarna. Det är liksom så nerskitet och det är så lustiga färger och det är konstiga träd och... Ja... Men det är ett sätt att jaga och det är vansinnigt kul. Han var en lurig rackare det där. Jag fick han i alla fall. Ja, nu hade vi ett litet rus ett tag. Mycket fågel. Jag har sköt några bom. Jompa har nedlagt ett gäng till. Han är duktig på att skjuta grabben. Nu börjar solen komma upp ordentligt också, så nu börjar det bli lite knepigt och i vissa vinklar. Men ja.
Nej, det är inte pilsner. Det är vanligt bonvatten. Fan! Fan! Det var för mycket fågel! Ja, ibland klantar jag till det för mig riktigt ordentligt. Smäller lite från grannöarna nu, en bit bort. Det brukar tyda på att fågel flyger. Snyggt! En double! Fan, kom du in där då? Jag fick skena runt, vet du. Jag har en på land. Det är upp. Nej, han stack. Jag försökte sätta mig längre ut, men det var inget bra då. Ja, ah, okej. Okay. Här har vi gjort så att jag låter bössan ligga och tar tag i kameran och låter den mer erfarna Jompa dominera i hög klass. Stanar alltså. Sol i ögonen först. Där kom det ytterligare då. Jävlar. Det var ett bra gäng. Där var kanon. Kom si! Det blir Jompas blooper-del det här. Ja. Jag tänkte gå locket på dem. Kom si! De kosar där, va? Oh, ja. Skarvarna, kom! Hörde du, det slog det. Där var vi ju nära att missa. Det är jävla tugget jämt. Att det vi får inte stå och snacka skit för mycket. För då vi går det åt hell. Det var tur du kom hit, Jompa. Ja, fick rensligt för dig eller? Nej, det är ingen lätt jakt det här. Det är framförhållning. Och vi är inte i en bra läge.
lite smygare. Herrn är tvungen att fylla på lite ammunition. Ja, det var bra att han kom hit så det började falla lite fågel. Han är en väldigt duktig skytt, Jompa. Det vill du nu. Ska jag ta det eller ska du? Ska du ta det eller jag? Hej bara. Som jaktledare för dagen så ringer det ibland. Precis som vid vilken jakt som helst egentligen. Tänkte jag visa, så jag sprättar upp magen, se vad de har för innehåll. De kan även ha mask i sig och se hur mycket fisk de har i sig. Där ser du en alldeles mask då, där ser du. Och den masken heter? Det är ju liknande som de är som sälmask som är i sälen. Här ser du mycket fisk. Då kan du tänka när det finns fredningsområde för fisk som när gäddyngel och massor annat yngel håller på. Där går de in och plockar för fullt. Nu har vi tagit ut innehållet, maginnehållet på ett par skarvar här. Då har vi även sett och hittat mask i dem och även fisk som de har plockat. Så de rensar ju mycket fisk från havet alltså, även insjöar. Så de kan ju ta en abborre, de kan ta ålar, sikar, gädda, allting. Så det är riktigt predator som rensar. Jaha, här står vi nu och ska samla ihop både skarv, tomhylsor och bulvaner och hela köret. Vi har haft en riktigt bra morgon här trots allt. Det var första gången vi satt på den här kobben, eller som ja, du satt på den här kobben. Och det blir lite av en chansning, men det har ju flugit fåglar här och vi har ju skjutit 22 stycken totalt. Ja, på den här holmen ja. På den här holmen. Sen har vi haft gubbar runt på de andra holmarna så... Vad vi har hört rapporteringsväg nu är vi uppe i 170 skarvar. 170 skarvar idag. Alltså på, det är jävligt bra. Det är riktigt bra. Jättetrevligt. Återigen alltså. Det är en speciell jakt. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det. Och nu medan vi står här så flyger skarvarna över oss. Perfekt på ett, läge då. På ett retfullt sätt. Men det är som det är. Vi ska väl packa ihop här och dra oss in mot land och lite sömn. Tusen tack Jompa. Tusen tack. Och snyggt skytte. Tackar då. Det var bra att Jompa kom till mitt ställe och tog över skyttet så jag fick ta tag i kamera. Bra då. Ja, vi kör. Gör du. Ett stort, stort tack ska du ha Jompa för att jag har fått följa med dig på dessa äventyr. Så, då bryter vi här. Det ligger tre vildsvin tror jag. Och ni har tittat färdigt på skarvjakten. Hoppas ni tyckte om den. Jag tyckte att jakten i sig var fantastiskt rolig. Däremot så är det väldigt svårfilmat. Man skulle nästan ha en kameraman med sig. Men det är något att tänka på till nästa år. Nu är det väl nästan hög tid för drevjakt i alla fall. Vi ses.